Då har vi kommit fram till val av påföljden rättspsykiatrisk vård. Och vi pratar precis som tidigare om varför man i vissa lägen väljer andra påföljder än fängelse, trots att det är fängelse som är föreskrivet i straffskalan för ett visst brott. Och det är bra om ni har brottsbalken framför er på något sätt så att ni kan hänga med i mina lagrumshänvisningar. Eftersom alla lagrumshänvisningar jag har i den här lektionsserien går till brottsbalken. Ja, rättspsykiatrisk vård. Varför ska vi välja det? Det är i huvudsak för att man lider av en allvarlig psykisk störning och det på något sätt har kanske också påverkat att man har begått det här brottet. Då ska vi tänka att rättspsykiatrisk vård är en lämplig påföljd istället för fängelse. Huruvida det här faktiskt måste ha varit det som orsakat att man begick gärningen låter jag vara lite osagt. Men man ska i alla fall lida av en allvarlig psykisk störning för att man ska vara aktuell för rättspsykiatrisk vård. Och då görs det ju en rättspsykiatrisk utredning som kommer fram till huruvida man lider av en allvarlig psykisk störning eller inte. Om man då gör det så ska man i första hand, nu är vi 30 kapitlet 6 paragrafen första stycket. Det här lagrummet ska jag prata om längre fram faktiskt också i den här lektionsserien. När jag gör en liten jämförelse med hur lagstiftningen i Sverige har utvecklats på vad gäller val av påföljd. Jag kommer då exemplifiera med hur 30 kapitlet 6 paragrafen första stycket såg ut innan det gjordes en stor omläggning av den här paragrafen. Och där finns det då betydande skillnader före och efter. Idag står det i alla fall så här att vi ska i första hand döma till en annan påföljd än fängelse om man lider av en allvarlig psykisk störning. Och då är rättspsykiatrisk vård ett bra alternativ till fängelse. I det fallet ska man se det med en mick där. Ja, och det krävs synnerliga skäl. För, alltså vad betyder då i första hand? Ja, det betyder ju inte att jag måste, att domstol måste välja rättspsykiatrisk vård istället för fängelse. Man kan sätta en person som lider av en allvarlig psykisk störning i fängelse. Men i första hand ska man inte det. Vid beaktande, alltså vad man ska beakta för att man ändå ska välja fängelse, om man ändå ska välja fängelse. Ja, då krävs det att man har synnerliga skäl. Och det är ett ganska, det är liksom högt upp på den här skälskalan. Det är ju högre än särskilda skäl till exempel. Så synnerliga skäl krävs för att döma någon till fängelse som lider av en allvarlig psykisk störning. Och vad som särskilt ska beaktas då, det har vi i första punkten, samma lagrum fast första punkten. Om brottet har ett högt straffvärde. Så då är vi tillbaka på den här diskussionen kring straffvärde och att vissa brott har högre straffvärde, alltså är värda ett högre straff än andra brott. Till exempel mord är värt ett högre straffvärde än misshandel. Det har jag tagit som ett exempel hela tiden här. Och då vet ju vi, för det har vi ju sett på nyheterna, att bara för att man begår brottet mord så betyder inte det, vilket ju har det högsta straffvärdet av de brotten vi brukar jobba med. Säga om det har det högsta straffvärdet av alla. Jag kan inte riktigt de där spioneribrotten och sådär, men det kan man ju kolla upp. Det är lätt att kolla upp om ni hade velat. Bara för att jag begår brottet mord som har ett högt straffvärde så kvalificerar jag mig liksom inte per automatik bara för fängelse, utan jag kan fortfarande dömas till rättspsykiatrisk vård. Det är inte helt ovanligt. Så att det är inte bara det höga straffvärdet, men det är en del då i vad man ska ta med i beaktande vid huruvida man har synnerliga skäl för att faktiskt sätta någon som har en allvarlig psykisk störning i fängelse. För annars så ska man ju välja rättspsykiatrisk vård då. Ett annat sånt sak man ska ta med i beaktande är om den tilltalande saknar eller har ett begränsat behov av psykiatrisk vård. Ja, jättesvårt att hitta några bra exempel. Man lider av en allvarlig psykisk störning fast man behöver ingen vård. Man kanske inte kan vårdas. Jag vet faktiskt inte. Jag har inget bra exempel här. Det är andra punkten. Ni får väl lura lite själva kring vad det där skulle kunna vara. Faktiskt. Ja, jag går vidare i alla fall.
Tredje punkten, om den tilltalade själv vållat, det vill säga orsakat tillståndet som man befinner sig i, den allvarliga psykiska störning som man befinner sig i, den har jag själv orsakat genom att jag har knaprat i mig ett par hallucinogena svampar som har gjort att jag har blivit helt koko i bollen och kommer fortsätta vara koko i bollen resten av livet, till exempel. Ja, då kanske jag får, då kanske sannolikheten är större att jag, eller högre, förlåt, att jag faktiskt sätts i fängelse istället för döms till rättspsykiatrisk vård. Nu sa jag att de som lider av en allvarlig psykisk störning är koko i bollen. Det menar jag såklart inte. Men har man knaprat svamp så att man har blivit lite, då kanske man kan säga att man har blivit lite koko i bollen. Är man sjuk och inte kan hjälpa det så förstår ni ju såklart att jag inte menar att man är koko i bollen. Då lider man ju av en sjukdom. Ja, men fick jag sagt det också. Det var mina skäl för valet av rättspsykiatrisk vård. Och då har jag faktiskt tagit mig igenom skälen för varför alltså, man ska välja villkorlig dom, skyddstillsyn och nu rättspsykiatrisk vård. Och vi ska titta lite grann på sen på det här med ungdomar, specifikt om ungdomar. Men vi kan faktiskt fortsätta den här lite grann eftersom detta blir den avslutande filmen då om de här olika påföljderna. Så tar vi en liten statistisk inblick och tittar lite på hur det har sett ut från 2006. Oj, nu kom det upp någonting i vägen där. 2006, 2006, 2011, 2016. Och då har vi Brottsförebyggande rådet som källa där jag har hämtat min statistik ifrån. Den här lila färgen, linjen. Usch, jag är så dålig på sådana matematiska begrepp. Indikera böter. Vi ser att det är den som ligger högst. Det vill säga det är den vanligaste påföljden av de här. Den här blåa här är fängelse. Den här gula är villkorlig dom, den gröna är skyddstillsyn och den blå här nere är rättspsykiatrisk vård. Varför har vi med statistik här nu? Jo, men det är på något sätt för att jag vill ändå visa för er lite hur vanligt är det att man väljer något annat än fängelse? Ja, tämligen vanligt skulle jag väl säga. Om vi lägger ihop skyddstillsyn och villkorlig dom så hamnar vi ju en bra bit över fängelsedomen under ett visst specifikt givet år här. Så det är väl inte helt ovanligt. Böter, ja det finns ju många brott som där det inte är aktuellt med fängelse för att det kanske inte ens finns i straffskalan och då är det ju böter som, eller så finns det ju brott som har både böter och fängelse i straffskalan och då kan man ju välja att inte utdöma varken fängelse, villkorlig dom, skyddstillsyn utan det kan räcka med böter helt enkelt. Ja, det är spännande med statistik. Gå gärna in på Brottsförebyggande rådet och skapa egen statistik. Ja, skapa egna diagram heter det såklart. Bra!